Ja, du är inte Lennart Hyland, va? Nej, jag heter Lennart Hyland. Jag är inte legendarisk sportjournalist. Men här framför oss har vi Hylands torg faktiskt. Ja. Så för vår unga publik, vem var Lennart Hyland? Lennart Hyland var sportjournalist, underhållare, hade ett antal program han ligger bakom. Den glider in i mål, som en klassisk kommentar. Sverige tog en guld i spår, eller? Sen hade han en massa såna här tjosan, mysfamiljeprogram som Stora famnen och Hörnan och Karusellen. Hylands hörna. Mm. Så till och med jag såg en avsnitt då. Och sen drog han igång morgon-tv på helgerna. God morgon Sverige. Klingelingeling. Mm. Och här är Tranås stadshus. Ja, Lennart, han är ju född här i Tranås. Ja. Därför han då uppmärksammas både av kommunen och av oss. Ja. Vi tar ju upp då över de här mindre detaljerna, allt. Eller det mesta ska med i alla fall. Kuriosa och strikt fakta. Vi har sett ett stenhuvud en bit upp här. Vi tror att det kan vara Lennart. Vi ska gå och kolla det nu. Snart vet vi. Ja. Det är säkert roligare än Stens huvud. Ja, där var det lite väl mycket folk i fjol. Ja. Tranås är mysigt och vackert och pittoreskt. Tyvärr så har vi ganska pressat schema idag. Så det blir inte så mycket Tranås. Vi dricker kaffe. Jag har köpt linsvätska. Vi har pratat lite om Lennart. Tittat på Storgatan. Det är det blir.